Kraften i tålmodig uthållighet är tillräcklig för varje olycka. Är kraften i tålmodig uthållighet som ges till människan av den allsmäktiga Allah tillräcklig för varje olycka, såvida den inte slösas bort på grundlösa rädslor. Men genom övervägande av villfarelse, människans försummelse och att hon föreställer sig detta övergående liv som evigt, slösar hon bort sin uthållighetskraft på det förflutna och framtiden. Hans uthållighet är inte lika med dagens olyckor, och han börjar klaga. Det är som om Allah förbjuder det. Han klagade på den allsmäktige Allah till män på ett högst orättfärdigt och med galet sätt klagar han och visar sitt bristande tålamod. Om den förflutna dagen höll olycka är nöden nu borta och bara lugnet återstår. Smärtan har försvunnit och njutningen av dess upphörande kvarstår. Besväret är borta och belöningen kvarstår. Därför ska man inte klaga utan tacka för njutningen. Man ska inte avsky olycka utan älska den. Det förgångna livets övergående liv kommer att räknas som ett evigt och välsignat liv på grund av olycka. Att tänka på tidigare smärta med sin fantasi och sedan slösa bort en del av sitt tålamod är galenskap. När det gäller dagar som kommer att komma, eftersom de ännu inte har kommit, att nu tänka på sjukdomen eller olyckan att bära under dem och visa otålighet är också dårskap. Att säga till sig själv, imorgon eller övermorgon kommer jag att vara hungrig och törstig och ständigt dricka vatten och äta bröd idag är rent galenskap. Att tänka på olyckor och sjukdomar ännu i framtiden men nu obefintliga, att redan lida av dem, visa otålighet och förtrycka sig själv utan något tvång är en sådan dumhet att det inte längre förtjänar med lidande och medkänsla. Kort sagt, precis som tacksamhet ökar den gudomliga övergivenheten, så ökar klagomål också olyckan och tar bort all anledning till medkänsla. Under första världskriget drabbades en välsignad person i Erzurum av en fantastisk sjukdom. Jag gick för att besöka honom och han sa till mig och klagade bittert: jag har inte kunnat lägga mitt huvud på kudden och sova på 100 nätter. Jag var mycket bedrövad. Plötsligt kom en tanke till mig och jag sa: bror, de 100 svåra dagar du har tillbringat är nu precis som 100 lyckliga dagar. Tänk inte på dem och klaga. Titta hellre på dem och var tacksam. När det gäller framtida dagar, eftersom de ännu inte har kommit, lita på din medlidande och barmhärtige Herre. Gråt inte innan du blir slagen, var inte rädd för ingenting. Ge inte icke-vara färgen på att vara. Tänk på den nuvarande timmen. Din kraft av tålmodig uthållighet räcker för denna timme. Gör inte som den galna befälhavaren som förväntar sig förstärkning på sin högra flygel av en fiendestyrka som deserterar för att ansluta sig till honom från hans vänstra sida och sedan börjar skingra sina styrkor i mitten till vänster och höger innan fienden har anslutit sig till honom på den rätta. Fienden förstör sedan hans centrum vänster svagt med en minimal styrka. Broder, var inte som han. Mobilisera all din styrka för denna stund och tänk på gudomlig barmhärtighet, belöning i livet efter detta och hur ditt korta och övergående liv förvandlas till en lång och evig form. Istället för att klaga bittert, tacka glatt. Mycket lättad sa han: pris och tack vare Allah, min sjukdom är nu en 10:e av vad den var tidigare.